Vi vill alltså ha samtliga spelare på mitt plan. Det vill säga hel lagställning. De borde inte vara här. Nej. Läger. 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 Då tar vi en line-up. Vi börjar med FC Helsingborg som ställer upp med följande lag. Nummer 1, Anton Holstein. Nummer 8, Rasmus Andersson. Nummer 11, Elion Frifett. 15, Johan Östberg. 19, Fredrik Pettersson. 21, Filip Vanselius. 32, Tim Ahlström. 9, Marcus Bindahl. 40, Isak Järleke. 42, Viktor Kim. 44, Carl Ljungberg. 47, Joel Lensman. 49, Oliver Bellman. 67, Samuel Berg. 69, Zacharias Melin. 75, Oliver Winfeldt. 78, Tilo Wikström. 90, Kristoffer Robin. Jönsson och nummer 93, Hugo Lindahl. Tränarna är Fredrik Ekelund, Magnus Gullestam och Patrik Larsson. Ljusarna Lundby ställer upp så här. Nummer 1, Anton Holst. 22, William Bengtsson Nilsson. Nummer 3, Mattias Acke. 5, Erik Nilsson. 6, Albin Malmrus. 7, Pontus Sölve. 8, Elias Karlsson. 10, Emil Bålström. 11, Adam Wennerholm. 12, Henrik Hedberg. 13, Tom Herrando. 14, Johan Forsman. 16, Oskar Ehingan. 17, Johan Bruce. 19, Oskar Montelius. 20, Christian Davidsson. Lagat till nummer 15, Martin Ekelund. Och nummer 44, William Bosman. Tränare är Christer Sölder, Fredrik Ekelund och Peter Hedberg. Finalgubbarna är Leon Fuchs och Petter Niklas Niklasson. Vi slipper dem. Vi går om 2 minuter.
Oh.
Där går vi in i första periodens sista spelminut. Thank you.
1000 feet. Oh!
Oj, vad glad. Ja, kom och läs den brinn. Thank you.
Helsingborg drabbas av en utvisning. Nummer 19, Fredrik Pettersson utvisning. Kommer att sätta fast hållning. Tiden 13. Lucky EBK!
Ja, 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 så är det Ida på underbara. Thank you.